was beautiful. Mm-hmm. We shall walk with them on next time. Yes, perfect. Then to mother and it's little mer, what is it, smakligare for? Utskudorna. Och så var det ju det här med klass. Nu hotar vi med en och mitt var en till klass. Det kom ni ihåg. Ska du väl ta upp med dansen för? Det är inte så på det, jag tror att det blir